Ska förskolebarn i fängelse? Lämnar Sverigedemokraterna regeringen? Och vad betyder egentligen den där falukorven i valrörelsen? Idag firar vi fredag med lite extra fint fika. Eller som högern kallar det, en mättande trerätters. Kommer ni ihåg hur det lät innan valet? Det lät som det fanns en uppriktig oro för att många familjer hade svårt att få ekonomin att gå ihop. Nu är det helt andra tongångar. Det finns inte längre några som hungrar, bara misslyckade föräldrar som inte kan koka sin havregrynsgröt. Statsministerns tips till de hungriga, bit ihop. Statsministerns gåva till de välbärgade, skattesänkningar. För egen del verkar han kunna utstå situationen. Grattis Borrbyskolan, vinnare av årets Vi i femman. Gratulationerna från regeringen blev kanske inte riktigt vad ni hade tänkt er. De vill istället kunna kasta 12-åringar i fängelse. I Trelleborg förstår de vinken och polisanmäler barn på förskolan. Vad ska SD-regeringen komma tillbaka med nästa vecka? Jag vet inte, men håll uppsikt över era spädbarn. Om ni vill göra något mot brottsligheten kanske ni skulle satsa på skolan istället för att skära ner. Alla som någonsin har förhandlat vet man får mer om man kan lämna förhandlingsbordet, slog Jimmy Åkesson fast i veckan. Hota kan man ju, men SD hotar att lämna tidelaget och fälla regeringen om inte reduktionsplikten avskaffades. Men tuggade glatt i sin reduktionsplikt som inte experter till och med kan höja dieselpriset. De hotade att lämna regeringssamarbetet om migrationspakten blev verklighet, bara för att sen vara helt överens om samma migrationspakt som nu blir verklighet i EU. SD kommer inte att lämna samarbetet. Kristersson kommer sitta kvar i solen och göra precis som Jimmy säger. Nu tar vi helg. Glöm inte att dela det här inslaget och swisha gärna en slant så att fler får möjlighet att se programmet. Vi ses nästa vecka. Samma tid, samma plats.